strings a long time ago. Oh, I guess that I should thank you though. Team Sweden! Dante Lanz, I'm sorry. This is Dante Lanz. Where is your colleague? Where you have your colleague? In a paddock, sleeping. Is it correct? Yeah, probably. Takže jeho kamoš z 85 je teda niekde hore v padoku a práve spí. Team Sweden! That's Team Sweden! Nu är vi framme i Tjeckien och ska köra sista EM-kvalet. Och jag har kört träning och tidskval och sånt igår. Och så idag så ska vi köra race. Så det blir kul. Så då kan ni se vad som händer under helgen. Mm.
jestli jsme na to pozorali správně, tak to bylo Viktor Letová. To byly více sedmička, který dal Prag. Och igår körde jag klart racen och det gick rätt bra. I första så var jag dåligt med i starten, typ en av dem. Eller jag på rakan efter körde jag om ganska många. Så. Och så slutade jag nia i det racen. Så det är rätt bra. Och i andra racen var jag och ganska bra med i starten, kanske 12. Och körde upp mig till 6, så det är jag nöjd med. Och nu så ska jag och mamma åka till flygplatsen och flyga hem till Sverige. Så ja. I totalen ligger jag 6 nu, så det betyder att jag får köra finalen i Sardinien i Italien om 2 veckor, så det ser jag fram emot.